bygg jag. Där höger, höger, höger Löf, höger, höger, så. Höger. Han springer mitt ut på marken nu. Tills han stannar. Tills han stannar. Northwest. Ta en till. Här är du. Nej, Löf. Hon visste vad jag tror. Din jävel. Northeast. Nej. Du måste till Löf, till cirkeln. Northwest finns det en kille, sen Northeast sköt mig från vänta. Då blir det knockad han bara. Det är en kille här uppe också. 30. Till höger, du ser han i skåpet. Där. Höger, skåpet, höger, höger, höger. Nej, inte så mycket. Nej, nej. Lite, lite vänster. Man var här, ja man var där när jag såg. Höger. Okej, jag låter dem maxa varandra. Folk har satt inte riskerar sin polare. Knockade han eller dödade han där nere uppe bakom trädet? Knockade honom. Jag är precis där. Bra. Du måste ta oss med bakom mig först, annars kommer du börja. Oh my god. Lägg dig, lägg dig, lägg dig. Lägg dig. Nah, dude, I got this. Men, norr, jag hotar från uppe på skylden, för. Eller? Nej. Jag är för broken, alltså. Ja. Uppe på skylden, högst upp på skylden, alltså. Kolla här bakom stenen då. De är högt upp på kullen tror jag. Ja. Får jag se honom? Okej, du kommer in. Döda. Ja, kom ner, kom ner. Jo, jag dödade bara två. Som medkit. Men det, nej, cirkeln kommer inte. Spring Löf. Jag vet, men jag ska bara ta medkit. Fuck! Love. Fuck me, dude. Ring längs kullen där. Oh my fucking god, vad den skadar. Ring längs kullen. Åh, oh, vad den skadar. Rinner, stop, rinner. Dude! Den är. Jag har inget medkit, man. Toppa medkit snabbt så fan, jag har ingenting. Jag vet. Hallå. This is fucking AIDS, dude. Måste ta bort en sån där scope på den där. Nej, jag ska ha det. Dra framåt, längs kullen! Fuck, det här misstaget, gå inte utåt. Släng lite granater, den kan ändå inte. Dyng mig bäst, dude. Du ser han, du ser han. Teoretiskt kan det vara ett helt ting kvar nu som du vet. Upp på kullen. Nej, två pass. You gotta come, dude. De pickar mig nu. Oh my god, de är många. Ja, men de kommer vara ett helt team som är kvar bara. Som utar två. Teoretiskt. Ja, fan, jag visste det. Mera uppe. De vänster trädet framför dig just nu. Rövat, de är fyra på hans kvar, vad fan har de? Är det fyra där, tror du? Ja, de går vänster nu. Hide your kids, hide your wife, fuck! Han har gillisut och allting, holy shit. Oj, oj, de är tre, de är... Holy shit. You got this, bro. Du ser honom där till, ja. Han är inte höger där. Nej, holy shit. Du fuckar dem, holy shit. En till, en till, en till, en kvar. Han är till. Chilla, chilla, chilla. Han är till höger. Granat, granat som du kan. Eller gör inte det. Han kommer, han kommer. Han rushar. Sweet. Fucking wreck, guys. Jävlar. Det var den värsta pushen jag sett, alltså. Nu gick en och en. Jävlar. Damn. Men den har ju fan inga rekyl.